Hej på dig allihopa. Idag ska jag visa om man ritar ett korvtåg. Kan bli väldigt extrem, väldigt extrem. Då behöver en blåtspenna. Och så behöver du ett suddgummi. Och du kan ha en penna som är så här för att fylla i blåtsen med. Så nu ska vi rita ett korvtåg. Börja med att rita en prinskorv. Det ska vara lukat. Nu är det dags att göra två hjul som är gjorda på köttbullar. Väldigt extrem. Det där är bara lukat. Nu är det dags att göra den andra vagnen. Tåget. Det ska ju såklart vara passagerare inuti tåget. Passagerarna på tåget kommer vara tomater och lite såna där grejer du vet. Oj, där är en tomat. Den är färdig. Det är jag säger Olof Svensson. Som ska hälsa på sin farfar majskolven. Och nu kom det till jul på tåget. Dags för nästa jul. Och där är färdig. Det kan ju inte bara vara en passagerare i tåget, så vi får göra lite flera tomater. Jag ritade en tomat som heter Sofia som läser en bok. Du kan göra sådär. Passagerare i den vagnen. Dags för nästa vagn. Nu är det dags att göra passagerarna i den andra vagnen i tåget. Monica. Pelle. Sonja. Sora Persson. Jonas. Ola Halmqvist. Ludvig Persson som höll på att ramla av. Nu är det väldigt extremt för nu är det dags för den sista vagnen i tåget. Väldigt extremt om du gör sådär. En köttbulle. Färdiga. Nu är det dags att fylla i det med en sån här penngrej. Förstår du det alla? Du kan pausa videon för att göra så här. Nu är det dags för det sista. Att färglägga. Oh yeah! Maja. Väldigt extrem här man säger. Väldigt extrem. Kom ihåg att lämna en tumme upp. Skriv gärna i kommentarerna vad jag ska rita nästa gång. Hej då!